So now, we're waiting to Hur var den Sonic? Hej Andreas. Ja, men nu har du fortfarande bakat mig, vad fan? Vet du det? Det blir nej, det går inte att spela så. Det kanske funkar det när man är ute. Att spela, tack. Men det kanske funkar när man är ute för. Vi kan åka ner till Novi Sad, korsningen mitt i staden. Nej. Kör ut höger här på den här vägen från höger. Nej, det går inte att spela så. Taget. Novi Sad via Kampanino. Svarstaden. Kom. Det är bara att börja rulla sanden när vi är klara. Kan jag börja rulla? Jag är fan klar. Så ja. The highway to hell. Actually, green. De måste backa bilen. För grinnen öppnas inåt. Nej. Jag startar om så får jag flagga in sen. Okej, säg till... Följ efter bilen fram så länge. Jag ska till Norge så. Shit, we have a dead body in here. I see dead people. Okej, jag ser command. Chat just nu. Jag står under ledare. Synd bara att inte flagga in en sån 148 bara. Tack så mycket, ta en 148 annars, på den ligger i bilen. Då gör jag det. Vilket medlyssning. Ja, just bara. Så du vet på vad som händer. Det ligger ingen i bilen. Fan, varför har de lagt in det i bilen? Problemet som upps är skitens papper som är helt kul. Som en näve. Nej, man tog en gammal vansinnig. Skisse, fan vad är detta för jävla semibil? Se till att ha sektorkontrollen på bilarna.
trevligt, sitter i baksätet på den här som vi kör. Nej, varför då? Ja, du håller från det hyfsat på vägen. Ja, det såg jag på andra bilar. Va? Jag har inte isynk så jag högg ut rätt ut på fältet på högstbilen. Ja. Förstördes. Trevligt. Det var det som var meningen. Åker veta. Jag åkte ut på fältet egentligen. Ja, så ser vi att prioritera det på den bortiga vägen och så fyller på isynk. Japp. Jag ska testa en ny grej som jag har gjort på skript. Som är client side liksom. Hola. Hej. Han kan flagga på mig va? Nej. Han tar ju på mig eller han tar på sin plats. Är det Kalle som är chef för ettan? Nej. Det var... ISO. Ska vi stanna här eller? Någonstans. Ja. Avsittning. Raceface, vad fan är det som händer? Kring igen. Signal hoppa upp i tornet igen. Shit, jag väger på 23 kilometer. Yes. 4. Jag försöker hålla upp. Nu fanns det på 4. The power of the AIR. Ser du höger? Ja, håll 16 höger. Skytten brukar sitta kvar. Om vi ser avslutning samtliga. Oho! Ja, så du kan hoppa upp igen. Yes. Låt oss få mig till det. Här var hemdagen när jag spelade dates. Caps lock is shit. Yes. Det är bäst än radion på caps lock. Han är civil. Hon måste återgå då. Täck grönt bara. Nej. En K här. De målar dig då. Jo då. Va? Ja, den röda kemisen lyser inte upp i ditt ansikte som hakes, ja. Det är som om du ska. Men jag är blå. Nej, jag är er. Jaha. Min är blå. Blå, let's go. Ingen Andreas. Mona Rock. Blå gitarr. Så. Hej, Jason. Hej. Abba befinner sig just nu i centrala Novisobo. Plötsligt. Kolla gul kärna i tuffen. What the fuck? Han läser under. Ja. What the fuck? Se till att hålla sektorer nu. Man vet aldrig vad som kan komma. Civilbil. Vi är nåmen nu. Civilbil på väg mot. Jag tänker om vi glider ner. Nej, det kom. Jag kommer sätta upp för att det öser i vattnet. Vi har Quebec att stå med sin LAB. Vi går upp. Men jag tänker att ni ska ta er in. Nej. Fan, vilken är bästa vägen att ta er in på kanske? Vad är allt att få? Jag skulle faktiskt vilja ha en grupp som spanar från Malinov. Malinov kan man, åker man ändå. Berget rakt stället. Jaha. Ja. Och ni kan glida ner till Pasvoreska. Oh! Sen Staroje. Sen norrut därifrån. T-korset 10806. Där. Ja, Andreas, hej. Hos
sen tar upp på banan från Malinovka. Efter eventuellt avdruppen. Hello there viewers, if you have any questions you have to be logged in on Twitch TV and then just type in the chat. I can see you. Yes, over on it. Hallå! Pelle? Ja? A.A.N. i liv på DAB. Ja, DAB, det är ju perfekt! Det är ännu bättre. Kalla in vår A.S.130 så jämnar vi hela power med marken. Det känns som att om ni ska ligga åt er så är det bättre att ni har liksom en... Precis. Jag tänker komma från östen så kan jag säga. Okej. Jag tänker ta högt på det. Ja, det är ju en avstånd. Säker upp vid utmaning. Alltså grejen är att hela vägen där ligger ju en stor fett sänka också. Mm, jag vet. Och det är därför jag tänker att om ni kommer från den Malinovka höjden och går in där så har ni ju... Ni chillar upp typ backen så här. Oh! Kommer jag lägga hela Bravo här borta på oss. Oh yes. Så vi kommer följa med er upp till T-korset. Vi åker terrängen här. Okej. Okay. Ja. Funkar det eller? Det funkar skitbra. T1. Väst om Dolina. Oh! Det låter bara så skit. Då är det Tango 1 och vi kommer ta Tango 1. Det är Orovets. Så. Sen kommer vi gå upp till Tango 3. Jag vet inte vad vi gör, men om vi ska ta upp... Vi kan ju ta upp fordonen på höjden också. Om det... Ja, du är precis kurvigt. Inleder med... Wow. Jag tänker, vi börjar med Mårten och drar typ 5 granater. Ja, jag tar en. Skott! Right, vi glider iväg. Väl. Vi tar eld. Vi kan... Pelle, kan vi snatta i den 40 om det är okej med det? Ja, den finns i striken. Jalla, strax. Jo, jag är här, tack. Tvåan. Ja? Gör upp sig, kör fram några meter så ni kan se vad som finns söderut, va? Bara kör på okay. Vägen. Ta inte upptryckningar, va? Förresten, fråga. Alla chefer, hörde ni brief? Då vet ni vad vi ska göra. Gött. Så när ni är klara så gör upp sig. Tvåan, kör fram lite. Ja, alla upp sig. Men vi har alla upp sig, rullar fram. Ska vi börja söderut. Jag har sakta. Bara efter pig. Säker på att det var sten då? Det vet jag. Det lät som skott. Jag hörde bara nedtagning i bomb. Jag har aldrig. Jag ska bara köra till sidan väg. Ser vi något? Nej. Ser vi ingen. Actual plan. Skog.
So, hello dear viewers. Hope you're feeling great. Ett av mig lade förbi. Lägga in bakom dem sen. Ja. Vi ska rulla ner med Troje och sen ska vi skicka upp mot Hoover. Fan, det här PvP verkar så jävla coolt, Andreas. Bra idé. Vad fan är det så? Det tar vi utanför spelet. Jaha. Varför står vi still? Va? Men var det ettan skulle åka förbi? Jag vet inte vad som hände. De är ju förbi. Nej, ettan har inte åkt förbi. Vad är det? Nej. Det är därför de är 400 meter fram. Ja, bara köra då. Har inte ettan kört förbi? Nej, han måste ha laggat till precis framför mig då. För jag har kollat på vägen, ingen har kört förbi. Ja, jag såg en rullar. Ja, jag med. Jag tittar på... Ja, men jag har alltså, jag har ju röd länk just nu. Ja, de har körs förbi, eller? Jo, det är de. Ja, men jag har röd länk, så de laggade troligtvis förbi. Det är din jävla stream. Ja, jag vet. Jag sa ju det, alltså jag har 36 ping. I vanliga fall när jag streamar så har jag ju typ 11. Nu är jag 36 bara för det här. Skåning. Okej, var det där desync eller? Ja, desync. Nej, det kom inte en del så har jag bara. Ja. Okej. Det var mycket spel med sitt MP nog med. Ja, det har ju. Fan, det lastar om mina grejer här i bilen. Det är lite extra standard. Lastigt. Det är när vi kommer till en tekosväng på en stad, kör vi vänster. Vi ska köra vänster. Alltså. Jag väger ett kilo. Hejdå. Hej gudbar! Detsamma. Detsamma. Hej. Bilen framför, alltså, ser jag inte riktigt. Saudi Drifters. Det är några fina människor som glider runt. Det är ju bilen. Han har ju dragit. Jag vet. Vi skulle hänga på dem, va? Ja. Vad sa du? De skulle ta upp vänster när vi kom fram och vi skulle ta upp höger. Precis. Vi skulle upp... Det är Tekos bästa av polis. Jag har pratat tyst när han tar i radion. Är det så? Det är inte ledbil, så det är svårt. Håll ögonen öppna där, ska det finnas patruller vid sidan av oss. Så ringer vi upp här. Så här är tekon att ni ska ta upp höger, eller? Så det
Om vi ska ta upp höger. Backa bort. Här eller? Bara rätt med norrut då. Vad fan sa du ej? Ni skulle svänga höger några meter ut. Det har vi gjort nu. Några meter till. Okej, jag backar nu. Ja, kör inga upp i backen. Jag är bakom. Sväng vänster bara. Gå upp så vi klär över kanten. Där vet du. Ser du upp över med tornet? Yes. Hello viewer, Veerman and Blow. Hello, welcome. Jag vill att vi gör avsittning så för tornet är kvar. Före och Johan springer upp i backen och kollar lite. Ja, Johan. Österut. Johan. Öst-sydöst. Ja, okej. Okay. Bara precis springer upp i landet. Ja. Visar ni inte er för någon? Låga ställning, ja. En med skjuter i arsle. Ska du skjuta med arsle? Mm. Låt som fordon lägger ner på vägen. Det kommer emot oss! Lastbil. Vet ej om det är civil eller inte. Klart bakom. Det ser ut som en civil stenkastare. Ska arrestera dem till en. Ja, jag hör. Wow, det är 10 stenkastare. Ja, jag tar den här jävel. Nu hoppar ni i lastbilen. Är de jobbiga som ni åker dem först? Andreas, det är så här att vi har hela lastbilsflaket full. Ja, de har hoppat in. Den här killen är handcuffed. Tack. Får vi tillåtelse att spränga? Nej. Vi är ju ett gäng civil. Sitter de där och håller sig lugna så får det vara så. Håll ett öga på dem. Och kolla ner längs vägen. Kan jag springa ner till mitt bord igen? Ja, gör det. Nu kommer en stenkastare igen. Vart då? Så knockade de honom. Sepisets tibia mres. Kan jag spela? Åh jävlar. Lag. Andreas, vill att jag går upp, springer på krönet och kollar läget eller? Gör det. Springer på banan med A-Cold. Ja, jag kommer inte se någonting i alla fall. Vi är... Jag kommer upp till dig, Sonic. Ja. Yeah. Spring inte längre så här. Spring inte till bilen. Det är dags.
Ja, det ser ju lugnt. Mm. Men ja, håll ett öga. Japp. Se till att inte stirra för mycket på den lättklädda damen i Böjnmar. Right now I'm like overwatch or something. Just keeping an eye on the surroundings so we don't get flanked. Strike, kom och dra förbi. Akta dig Jansson. Labben kommer också. Så att du kan bara... Oh, den var nära! The Striker, LAV, and I think it was the mortar team. Don't know. We're gonna set up shop somewhere and blow our objective. There. Jag känner mig som en surikat. Sätta mig ner, sen ibland ställa sig upp och kolla runt. Ja, det är bra. Jag vill inte ha en sån här härliga överraskningar i form av ryssar som kommer liksom, från fel håll. Det svåraste är att se norrut eftersom att där ser knappt in i skogen liksom. Det är en civil i staden. Night vision på väg var ju helt stört, så det är för dimmigt. Ja. Har du night vision igång så slår det ju snarast. Okay. Jag vet inte hur mycket man kunde se då. Bebe, ska jag släcka taket för säkerhets skull? Du kan se rätt bra utan. Kallar du det här bra? Någonting med att du har brightness på högre än vad jag har. Ja, nej, man ser ganska bra. Inget från.
du vet vad som händer. Vi väntar på Bravo som vanligt. Okej. Okay. Spelar Dave eller? För han har kollat på streamen just nu. Han loggade precis Vem? In. Dave, Davelito. Jag vet inte, jag ska kolla. Kör Dave. Spelar inte du? Ja. Okej. Okay. Konstigt. Du kan ju gå ner till Johansson ibland som inte får tråkigt. Okej. Hallå snygging! Tja man, du har ni kollat huset? Nej, det är inget, det går inte komma in. Det går inte komma in, vad gnäller de? Nej men, jag vill bara extra gnäller. Just det nu liksom. Hur länge de här lockade egentligen? Ja men han trivs då. Oj, det är ganska ljus nu. Det tog lite hårt, jag smällde till han på käken liksom. Jag klappade till han för han fortsatte kastas till. Oj. Men han behöver ingen sjukvård och utan han bara spelar dom liksom. Han ligger utsvill liksom, men det är nästan. Han skriker till ibland. Nej för fan. Nej. Jag skulle bara komma. Dumhet. Skoja lite. Alla är kappade och sånt som springer inte runt då. Och jag har Johansson här, han skrämmer skit med att bara står i närheten av lastbilen, så det är bra. Marvin gör sitt jobb. Det är nice. Sen har jag tornet redo hela tiden. Men jag vill upp med bilen här, ifall vi står länge. Ja men ställ upp bilen här lite, de kommer någon ska spana också. Alltså upp i rakt... Ja men vi ska upp dit sen. Eller? Där. Vi ska upp dit sen, men tycker jag. Eller vi ska det. Jaha. Men kör upp bilen här vid huset, kan du göra. Ja. Ja, jag fick upp. Nu vill du upp. Titta, det var inte det, det var inte så här. Så du signal, vi ska flytta nu. Jajamän. Där vi då. Ställ upp till fram i höjden här utan. Kan vi dra den här killen? Alltså, nej. Prova en kaffe han, se om han vill ligga lite bekvämare. Eller kan vi rent av ställa upp? Nej. Jo. Hoppar han in i bilen? Nej, han headbuggar in i hela tiden. Fix headbug. Knockar han igen. Hur kommer det att röda inte lyser lika mycket som blåa? Det är väl någon som har skrivit lite dåligt på just den rödela. Kan man inte gilla den färgen? Rött är så aggressivt. Kolla för mycket på Star Wars. Vadå? Ja, du vet rött onda. Och så tyckte han om Jedis bara. Men du vet ju, om du hade tittat på det riktiga Star Wars så har ju rebellerna röd laser. Det är sant. Han har tänkt på. Jag springer bara och fissar. Jag tänkte mest bara på lasersvärden. Har du ingen flaska du kan göra det när du står i tornet sådär så slipper du iväg? Ja, vad fan. Jag kan ju pissa, men då pissar jag rakt ner i hela säten. Men det är rätt dumt. Ja, okej då. Ska du? Alla kan ju någon torn så länge. Ja, jag kan ta tornet så länge vars. Jag sitter inne i bilen. Självklart på min torn från andra. De är verkligen helt för dig alltså. För mig, jag är stenhård. Absolut ben jag får. Och kan du inte vara där på sina mera kritik? Thank you.
fan har du hört? Jonsson, jag har rätt att ankaffa han föraren och sådär innan vi drar. Sen blev det min uppstyrning avfärd ganska snabbt. Gör det nu, se vad som händer. Fast se, en driver kanske vill köra iväg. Där. Ja, då får du tillbaka din plats. Tack, ja. Det är bara bött. Tror vi drar snart. Jag sitter här och dricker pilsen så länge. Gör det. Hello viewers. So this is Armament Operation Arrowhead, not Days. And if you have any questions, feel free to ask. Just go ahead. Okej, vi samlas bredvid den civila lastbilen nu. Ja, avslutning. Han får ta en pizza. Nej. Han ska vara här. Sving då. Sving då. Ja, jag är. Kom nu, poppa ut. Avsittning. Han är kappad. Yes, jag hamnar i huset. Ja, han skiter dig, kom nu. Han bugger i huset. Ja. Nej, sådär, nu kommer du. Skadad? Är du skadad? Nej. Hello, Strider. Okej, kom. Ja. Vad är ettan? Nej, vi ska kolla trean del. Davi, spring förbi oss. Vi är klara. Ställning kolon springer på kolon. Davi, jag vill så jättegärna säga det till alla, för det blir fusk. Trean del, då ska vi börja springa nu. Kom. Vänta på ettan. Aj men. Vi väntar ettan. När ettan säger att han är klar bakom så kör vi. Jag ställer bak mig. Yes, trean, ni kan börja springa nu. Springer. Fan, Andreas. Här. Springer. Springer. Ja, springer efter mig. Bra på natten. Det låter som gudan här, va? Det skulle lite lustigt att mysa. Bara från alla. Jag lät mig skärma det på en fall över 200 meter. Då kan man ta av sig ganska rejält. Ja, men Loven är en papperstank. Det är liksom, den krävs inte mycket. Bara från alla. En RPG på ett plats säger BOOM! Ja då, det är 20,000. Men jag tror att han svängdes nu. Sören Norda.
Can't really focus what you're reading right now. Where are you guys going now? Who you stay now? Tillräckligt. Alltså du behöver inte en V om du ska springa mitt in i mörka skogen. Ah, oh, crap, my chest is fucked up now. Det är lite som att hemma till E4 på morgonen. Gör halvtid innan vi kommit upp på krönt vid tanke 4 för så vi inte står onödig eld. Kom. Come on, this is sen all, man. Sen kommer jag skicka upp en. Can't do headshots. Så kom. Just... Why would we strafe around corners and headshots? This is karma. You know, realism game. Får jag spana dig då? Ifall vi behöver ta ut en befansad fordon snabbt som attan. Are you on fire today? Alltid. Alltid. Jag vet inte om Johansson hörde. Johansson, ta fram M3. Jag rör honom på ryggen. Jag tänkte att du ville ha en in hand, så bara ah! Se till om vi behöver paus. Nu börjar jag blinka, Andreas. Jaha, paus då. Paus. Hej, Stahl, jag svimmar. Paus. Tvåan, hey. Norrut. Trean, österut. Ettan, västerut. 3 sekunder svar. Nej, det är det inte, men i alla fall. Krossat. Ja, vi ska hålla norrut, grabbar. Norr! Taget. 2-0-0. Men plöden vippar. Alltså ni behöver inte sitta i kolonn här liksom. Men vi bara bränner vi oss på en linje. Hello viewers, like Friskus and hello Strider. Yeah, I know it was a long time. Du behöver inte vilja ta kan. Signal. Vad sa du? Du behöver inte den där roliga grejen du har i panna. Det är det. Bildförstärkare, vad så kallar du den? Ja, bildförstärkare. Mm. Fan, nu ryker mörkt. Titta upp i luften på himlen. Eller så slå upp den på 100, sen dra ner en vid goggelsen till 0 och sen byter du över. Är vi klara? Ja. Ja, jag ser Friskus. Hello Friskus. Va? Fan, jag tycker inte på oss. Har du snubblat på något eller? Jag vet inte. Men jag ligger fortfarande och svartnar fortfarande ögonen fast jag ligger och vilar här. Åh fan, kolla inte så du fått in det att du landar på 10 kilo. Ja, nu. Sen får du bara packa om. Say hello to all my viewers. Signal, du väger inte så 3000 kilo va? Nej, men nästan. Nej, 22. Hur mycket? Ja. Jag väger 25. Har du laddat M3 Johansson? Men hur är jag till? Jo, det är inte. Jag kan ju springa 12 resten. Johan, jag är också redo. Nej. Ja, jag är redo. Är du redo eller? Yes. Tvåan klar. Ettan, är ni klara eller? Iso, är ni klara? Hej, vad du vill? Ja, jag ska vara. Springer. Är du race face? Ja. Tänkte ta mina som är upp till toppen utan man är nåken. Precis på toppen. Ja, jag tänkte, ja men vi ska jobba oss innan så skickar jag fram en grupp, det blir ju ni. Om de kommer, alltså... Ja. Vad sa du? Ja, vi tar det. Yes. Congratulations, man. From recruit to private.
or private to corporal, sergeant. Private first class, perhaps. Alltså hur tjock har man blivit? Herregud. Det är så bante kanske. Det var länge sedan man spelade. Eller sprang i skogen inte. Okej, jag har halt redan nu. Halt. Private first class. Ja, yeah, congratulations. Halt. Nej. Ta den. Vad sa du innan? Jo. Vi går upp den, Tomt igen. Jag tror inte det är en bra idé att vi går fram och tittar mot Polana. För Loven är väl utskjuten utav en BRDM eller någonting. Mm. Ja, jag tror att vi ser rätt bra österut från Malmöke, men vi ser ingenting norr eller västerut. Vi får se. Yeah, no problems. Ja, men vi har inte sett någonting. Jag har inte hört något från de andra heller. Iso. Mm. Ta din grupp och kryp upp och kolla ifall du är något. No problems, Mitch. Ta det lugnt, ta inga risker. Mm. So you fixed everything with the... With the... Ace and all that. Without my help. You never sent a PM, man. Never got the PS details. Andreas, ska jag preppa Mavle? Har du inte redan gjort det? Jo, ja, men jag måste ta fram den. Nej. 203. Ja. Vi kan ta fram ettan för att bara kolla snabbt. Jo, tack. Vi vet att det kommer finnas en PL, men... Vi har vapen och lämna. Har vi något annat ting? Jag har annat byta till rätt laddning på den. På vilken? Så har du tyngre vid detta, eller ska jag byta till en lättare laddning så att inte slösa upp de tunga skotten? Okej. Okay. Det var ju en BRDM, men jag har ju inte hört. Byt till HDP. How come? You don't have a host? Good host? So new host every day? Jag såg att du kattade min rygg nu. Mm. Jag måste inte vara göra. Yeah, I don't know. Joint op. No PvP. Joint op. If you want to joint op, you can perhaps fix something. Bara från att... Rejstolt mick. Alpha har gjort halt precis innan Tango 4 skickat fram ettans grupp för att spana ner mot HV. Dock så är det inte stor risk att vi... Det är stor chans att vi kommer att se något, tänker jag. Ja. Ja, det är tyvärr. Problemet som uppstår när vi inte hittar snusdosan. Tyvärr. Det är uppfattat. Det är ganska lätt att det kommer att vara svårt att attackera ner mot byt. Så vi funderar på om vi ska ta vägen istället för söder på Lanakon. Alfa funderar på att ta vägen, södra vägen om plan och rör oss upp mellan husen. I'm not that high up in the clan, so if he wants to join up, he can... Det är sant, finns inte så mycket... Sign up on our forums, I think we have somewhere you can... Somewhere you can ask for a join up. Hello, Waffle Maniac. God, I missed screaming. God, I missed it so bad. Pratar du radio här i stan? Ja, vi gjorde det. Nej, inte med nu. Den lilla skuggen precis på backen ner mot stan, då har jag nästan... Har jag typ 300 meter i stan, knappt. Mm. Därifrån kan jag slå utping, om det behövs. Ja, jo, men jag vet inte hur det ser ut. Jag tror jag kan smyga om man går upp i toppen. Kom. Yeah, I want to eat dinner too.
Fordon. Fordon. Höger. Striker, frågetingen. Låter inte som Strain. Nej. Det är nog som en last, tycker jag. Jag tror att Strain är lite. Fordon. Oh! En sätta. Var beredd med AT, grupp 2. Ja, AT redo. Är den tekniker så vill jag inte få göra den. Sätta. Sonic har preppat. Kom. Trean, ni kan ha längre bak. Vad är det för fordon? ZU23. Som var så hit. Ska vi gå längre fram då? Ska jag gå och slå ut den här? Nej, inte. Ifall det blir ett så gör vi det, men inte nu. Yes, vi tar den med en ADP, jag tror det går. Ja, men vänta. Nej, inte nu. Det är en civil. Det är en lastbil. Det är en civil lastbil. Vadå en ZU? Det är så att du stetar på plats. Nej. Nej. Håll kvar den ATV-an för det finns teknik av sådana trams i området. Så ska jag kvar den. Jag kommer sätta dem på tur Z-en direkt. Teknikalen måste nedkämpas också. Södra delen. Så det är ingen BDM för oss. Jag har uppfattat att jag glatt hade lugnt liksom. Men jag har rensat tvåan på att ta Z-23. Har du det Reitad? Ska vi gå upp där och ta den? Ni ska vara beredda på att göra det. Yes. Jävla lastbis jävel. Svängen bakom mig är lugnt. Ladda en HE. HE, DP, AT. Vanlig jag HE. Jag har ladd en. Oh! Ladda en vanlig HE. E, det får jag. Ladda en vanlig HE. Förbannat vad det ska tas fram och tillbaks. Nu kommer jag snoka din tecken. Ja, ja. Så länge du får återfinningen av snuset. Okej. Okay. Ja. Håll här så går jag på alla massor. Jag har ögonen till Andreas. Hur långt tror du är till mål? Andreas! Det lär vi märka. Ja. Fan, HE är ju försvunnen nu. Vi gick bara på. Oh! Jag är säker på att det inte är den där. Ta undan AT för så länge. Jag har en HE. Yes, ta den istället. Jag ser om jag kan. Jag kan med dig i ordet att de byter ammo så håll i nävarna. För nu ser jag en HEAT två stycken. Ja. Men det ska finnas en i också. Nu då? Jag är säker på att den inte ligger i ryggen då här. Så nej. Får jag kolla ditt G då? Men gör det, fan jag har. Ja, jag har den genom jag får inte ut den i ryggsäck. Det är inte så att den ligger i din gear. Sådär. Här har vi en HE. Ja. Ja, låg i gear inte ryggsäck. Nej, jag hade den i gear men jag får inte ut den i ryggsäck. Den var troligtvis full. Gammal tjock. Vad har du Night Vision på? Nej, har night vision. Ja, jag har night vision med det är asljud. Ja. Jag har 19% på min night vision. Har nu jag för 2 sekunder sedan innan men har ju varit becksvart ju. Jag gillar inte solen. Det är bättre att sänka gamman på night vision istället. Det är grönt hela tiden. Titta, du måste titta på dig. Usch, vad du är smutsig. Usch, vad bättre när du var grön. Usch, vad mer. Bättre än den var Hulken. Jaja.
den 10 augusti. Jag ska precis säga det, den 10 va? Yes. Härligt. Vad är 10 augusti? Andreas, förlåt. Vänta, förlorar den 10 Ja. Gissa när jag förlorar. 11. Ja. Är det då vi ska till Andy Ekland i Kristianstad? Oh, ja! Augusti. Precis. Leus Ekland. De ska fan en STC här i stan ute på flygplatsen. Ja, vi kör lite mini-SST-träff samtidigt. Va? Vad är det va? Men då måste jag nästan komma ner. Precis. Fan. Gaffis. Nej, men jag tycker att vi åker till Ekland. Det hade vi kunnat vara. Ja, visst. Annars har vi lekplatsen i Tivoliparken. Ja. Också. Egentligen borde jag vägra Anders. Jag borde utnyttja min vetorätt som är älta. Kom. Och jävligt jobbigt ljus har den här solen i alla fall. 1-0-8-7-6 delta linje. Kom. Säg då. Klart. Var det någon som kringar va? Kom. Uppfattat, ska vi ringa på deras linje då eller? Kom. Linje på mig. Klart. Ja, ni kan köra linje vänster så här, det blir jättebra. Linje höger på mig. Action för sjukvård, kom. Ska jag gå med 1-3 igen? Eller 2-3 igen, kom. Gråton. Låga ställningar så att vi kryper. Låga ställningar, 300 grader eller? Ingen aning om vilka grader vi går. Nordväst. Fredda vänster. Taget, nordväst. Låga ställningar. Vill du att vi ska ligga ner och kråla eller ska vi krypa? Kom. Nu är det ett jävla klassifrån här. Lägen är svårt i serie över kvant. Hello, Psycorp. Sväng norrut. Sväng norrut. Så blir det en kolonn. Asså. 360 grader eller noll. Jaja, vi kör fina såna manövrar bara för att det är skojligt. Styla lite. Ja. Jävlar vad du vickar på häcken Johansson, riktigt fint. Ja, och det gillar du. Fint att se. No morphine for you. Ja, men det är lugnt. Syns ju en 10. Rijksdal? Det är bara att ta med en AK5 och göra upp affären då. Behöver inte, han kommer ändå inte skärpen när han vaknar. Varför fick jag lust att sälja mig upp? Varför är fordon bakom oss? Det ska jag vara då. Okej, det är fordon vänster om oss. Rijksdal! Ja. Är du här någonstans? Jag är på svin hela tiden. Okej. Vi fortsätter mot Rijksdal. Lägger du så mycket? Nej, jag väger ingenting. Lägg er på en linje här, grabbar. Linje några grader. Jag är på svin. Ta träd. Ja, men det är 338. 330. 330 grader. Hamnar bakom en buskjäv. Det blir jättebra. Bara för att få kännedom. KSP nästet nära oss är en ubemannad Z23. Har vi en turbinmur i närheten? Till vänster om oss. Låt som det. Ta det lugnt, ta det lugnt. Skulle inte fordonet vara där? Och jag laddar... Fan. Se vad det är. Ja, vi har folk som runt över hela jävla staden. Jag har ju fuckat till höra plötsligt. Rijksdal, vad är det där på längst bort? Vi är där för den. Kan man nära.
Det där låter inte alls kul, han hör jag åt dig snabbt. Ligg still, ligg still. Shit alltså. Du har inte klart bak, Sonic. Nej, jag vet. Du får gå in i min gear då. Ja, men jag ska ha en HIA. Ja, den ligger i gear. Blöden, rulla ut i höger om min. Ja, men nej, min ögon var redan nere. Ja, okej. Okay. Det är bara jag som är uppe. Jag fick flytta över. Ser du vad det är? Jag fick flytta över den till gear. Jag såg nästan något som rörde sig. Ja, du hade den. Det låter till BNP, eller? Jag skulle gissa på en BNP. Mm. Men jag kan inte säga det så. Nej, jag ser inte heller hur det låter, ja. Jag laddar HIAT. Kanon. Senast så tog den knappt en sån, fast den fick den rakt uppifrån, så att... Men vi är två nu, en AT och en... Ska jag skjuta först, eller? Yes. Nej, vi skjuter med dig bara om det behövs liksom, för den kom för nära. Okej. Okay. Ser helst att Johansson är sluten på ett skott. Okay. Lycka till med det. Glöm inte att du måste fira efter varje gång du byter skott. Annars ja, jag har den på 100 meter, vi vet inte. Du får justera den är på vägen, den är ner på vägen. Den var ner på vägen precis. BMP3, positivt BMP3. Åker bortåt. Nordväst. 400 meter. Samtal för orientering, den BMP3 som är ner på vägen, klassigt. Jag har skottet 400. Låter som en skitnär. Väl typ beväpnad takt på väg. Okej, det är en till BMP3, eller är det samma? Jag ser inte den, vad fan är den? Den måste desynkat, eller så är det två. Vart fan är den då? Nu ser den inte heller. Jag skulle säga 300 grader i skogen, va? På vägen. Bakom huset 310 grader. Samt alfa orientering. Attacken kommer att inledas med ett motorattack in och att Viktor Lima kommer att skjuta missiler in i staden. När detta där händer vill jag att ettan kryper fram till tidigare sagda position. Ettan släpper. Okay, två stycken BMP3. Två stycken BMP3. 314. Bra, för alfa för kännedom. Det är två stycken BMP3 in i staden klosset. Ja, jag ser dem inte. Vi har alltså buskar här. Lön, kan jag kram på 3 meter ja, till nästa träd, för jag har en mitt i väg. Har vi koordinater på dem? Du får skepa bakom mig. Vänt. Ja, nej. Har vi koordinater på dem? Hold on. Va? Hold on. Jag har tagit på den höger. Men om du har dem så. Fan. Varje. Borde det inte vara 105078 delta typ, eller Bravo typ, eller? Jag har mätinstrument. Kom igen, mät det. Åh, så jävla länge sedan jag använde den här skiten. Okej, okay, so right now I have two BMP3 in the city. So we're waiting for mortar to come in. We're trying to fix the coordinates of the BMP. Jag menar ungefär. Freeze. Vi har civila. Okej, okay, jag kan ge dig en ungefärlig. 10508 Bravo. På vägen där. Bravo ja, typ från Charlie till Bravo typ. Från alfa fortsättning koordinat på BMP3 10508 Bravo på vägen. Vad sa du? Vänster om vägen, Ningreitol. 150789. Vad sa du? Var det i närheten av vad du hade? Sen. Nej, säg det snabbt igen. 1056 0789. Ja, det är ungefär detsamma. Koordinator är 1056 0789. Kom. Den står stilla. Vad är näst? Vi har för närvarande bara sikt en av dem, kom. Vi har för mycket vegetation i vägen för att köra med mobsen. Fortsätt ha koll på dem.
Jag håller koll på den, kan ni ta en annan? Det är uppfatt. Jag har... jag skickar koordinater på nästa när jag vill se den. Så kom. Den står inte still att det... Nej. Byter träd. Rejstad leder fyra i stan, ska vi verkligen mortra den? Okej, hoppa fram till nästa, Dennis. Ja, det är uppfattat. Fotpatrull 107-079 rör sig sydväst. BNP 3 nummer 2 är borttappad. BNP 3 nummer 2 är borttappad. Ghost. Mhm. Hur fan ska vi göra det? So, welcome to the stream. And please follow with like armor 2. Regular armor 2. With team play. On Swedish. Alltså det är massa civila där inne. 342, ser du den? Ja, det är en kvart. Fientlig tull 350 grader och 300 meter ut. Andreas? Ja? Vi ska gå in i staden. Precis ovanför på nätet, om du ser kameran. Jaha, kvart fram det här ute, alltså är den på tull 300 meter ut. Jag vet, vi har... Ja, alltså... Det är bara skit bästa denna stan. Vad vill du att vi gör? Ska vi försöka ta ut den härifrån då? Någonting som är bredvid kammaren så faller. Kan... nej, det första grejen... Första är att... Vad heter det? Viktor Lema kommer skjuta så kommer mot eld också. Ja, jag såg vad det blir. Under den tiden så håller vi eld. Yes. De har tagit ut koordinater på den som står stilla så. Yes. Men jag vet inte fan hur vi ska röra oss fram mot staden alltså. Ser du den passen? Nej. All out rush, in i granen och sen ner igen. Så här gula trä, sen så kommer det något rött trä mitt i vägen. Sen kommer det ett litet hus. Ser du asfaltvägen precis bakom huset? Det ser ut som en skorsten på huset härifrån. Vi kollar här. Samt alfa orientering, vi kommer ha tre förmissions, två av dem inne i plana, åtta granater. Ettan slutkom. Det kommer komma till fire missions, 8 granater, 2 av dem inne i staden. Jag ska konsultera mig. Jag har sett fems. Rejstad. Mm. Vi har sett civila i staden, det är verkligen en bra idé att mordra skiten då. Ja, jag är fan skitsamma. Casualties of war. Fuck. So yeah, waiting. Johansson är på 425 meter, så 420 för dig. Ett av förnack. Ifall de inte lyckas paja den. Lite plats med signaler så du kan slå ut. Sierra vill att vi ska röra oss in i staden också. Ska byta plats? Har du någon... Yes, lägg det här till sidan. Har du någon tanke från positionen när ni sitter vid... Din vänstra sid mot det trädet ungefär. Kontakt till klockan 12 här, patrull. Så här eller? 400 meter. Så ja. Jag ser inte ett piss, ligg nu. 300 grader har ni. Ser du inte den? Nej, 300 grader. Jag har massa busk... Vänta, vill du ställa mig upp på knä eller? Ja. Jag uppfattar, jag tänkte precis samma, jag tänkte ungefär samma grejer ganska uppåt. Kan du se nu? Skitbra slut. Svar nej, är det 314 grader på den? 310, 311. 303 från actual, chefsmöte. 730, vid, ställ dig där jag sitter nu. Transposition. Klassat. Där jag sitter nu. Ja. Ja. Tja. Ettan kommer att röra sig, kommer att sitta vid ett Z23 van. Och täcka av oss med M40. Bravo kommer att finnas. De kommer att sitta vid Z23 vanet som är ungefär 100 meter nordöst härifrån. Och täcka av oss mot byn. Bravo kommer att finnas vid höjd 290 i ruta 113081. Det kommer att bli riktigt svårt att slå på den här. Repetera. De Bravo kommer sitta 113081. Ser ni? Yes. Japp. Yep. 290. Ja, ni hörde jag prata med isen. Jag tänkte det att efter att vi har... jag vet inte om den här fotpatrullen är just nu, men det beror på när de är.
Antingen tar vi ut den direkt och sen rör oss västerut längs med skogsbrynet, sen norrut upp via husen. Slåss hus till hus liksom. Vad tycker ni om det? Okej, okay, so now we're getting ready for the assault on the town. Vad sa du? Antingen beroende på hur fotpatrull var på fotpatrullen, om det är i norra delen eller i södra delen. Nu kommer det bort. Så skjuter vi, springer vi vänster. Vänta. Kom. Det är uppfattat. Kom. Ni pratar samtidigt. Vänta. Men du ser ladan där då, fan är. Nu kommer en smäll. Det är uppfattat, börja krypa mot ett värm med en grupp kom. Sen är inkommande alltså. Det är uppfattat. Blöden, sa han den ladan där stöda? Vilka koordinats är den på? Nej, det vet jag. Wow. Nej, du uppfattar, det är lång position. Kom. Alltså Andreas, det här kommer bli omöjligt att slå på. 330 meter. Ja, 400. Sikta lite på hånet. Jag talar om förrullen. Uppfattat, gör det. Håll huvudet klassigt. En patrull har börjat röra den här. Håll koll på vad som händer med BMP3. Ja, håll koll. Gött. Ja, vi går oss västerut längs med skogsbrynet. Och så följa skogen neråt. Så det fan, okay. Det kommer vara 8 granater, 2 har slått ner. Vi ska röra oss ner väst här alltså. Ja, men inte än. Vi ska röra först vad som händer med BMP 3 när det blir utslagen. Vem går först? 3:an går först, 2:an går bak. Okej. Okay. Ja, ska jag göra så fort jag från position tar ut BMP 3 när vi rör oss ner. Ska jag ta den då? För att vi är osäkra på om skottet kan verka. Nej, men vi har Vitolima på BMP. Okay. Så fort de är färdiga så kommer vi röra oss ner. Ja. Och jag kommer hänga med er, 203. Tack. Ligger något sjukvård? 330 nyss. Jag såg inte vart han tog vägen. Mitt i stan. Jag kan västerut och går in i stan och kommer komma runt igen österifrån. Jag har inte vilja i stan. Ja, vi får försöka tänka på att de inte vill. Får väl skjut. Skulle vara 8 skott? Det var typ 2. 3 som har slatt ner. Ja, men det kommer. 3 som har slatt ner nu. Ja. Visst, då är det 5 skott. Reisdal kan matte. Vad fan är Victor Lin? Ja. Vad sa du plan? Reisdal kan sin matik. Jaha, ja absolut. Härligt. Men hey, Johansson. Ser du BMP-tränare? Han pissar. Så ni vet, inne i staden borta vid kammonätet på tornet står en kille uppe på tornet om ni inte sett honom. Yes. Victor Lin, man kommer skjuta på ett värn. Från 106 08 1 8. Bra. Någonstans där, kan man skjuta. Tror du du kan fly därifrån igen som den står i stil här? Nej, skjut inte nu. Problemet är bara att jag ser den alldeles för lite. Ja, men heller, så att du är beredd om Victor Lim går ner något annat hem. Kom, Mortars. Skott nummer 4 och 5. Om de skjuter på kamotältet nu så får de en hel patrull. Nu har maten klassering lite grann. Ät. Va? Ät. Ät. Splash. In i stan också. Fan. Jävla lång tid det tog för ljudet att komma hit. Jävlar. Ljudet har inte ens kommit för mig. Vad som helst. Nu kom ljudet. Mitt i stan. 330 grader. Den står fortfarande still. Kom. Victor Lima ska på något sätt. Förhoppningsvis va? Ja, jag har... Så vitt jag vet om det efter matar eller klasset. Vad är det för helikopter?
Cobra. Cobra. Ja, då har de ingen sån lång. Ja. Där AI. Men det är bara GPS det också. Det är så fegt. Smidigt är det. Nej, jag skulle vilja skicka en lång och fan coolt. Hello viewers! And welcome to Arma 2 Operation Air with me, Fima, or in-game Sonic, and the Swedish clan, SSG, Swedish Strategic Group. So welcome. Jag skjuter nu, jävlar. Right now, checking for mortar. We're shooting mortar into the city. Try and deal with some enemies. Jag... So if you have any questions, feel free to ask, I can see the chat. Jag passar på att röka så länge. Meh. Gött att röka här vid datorn. Jag vet inte hur jag släger mig. Skitsamma. Dåligt det där. Det är mycket som är dåligt, det är dåligt att på. Jag tar som det. Ja, det gör jag också då. Va? Vad gör alla? Tar en BRB. Alla ska röka, för de är så stenhårda. Helvete, om jag inte är tillbaka så ni får göra anfallet utan mig. Jag lägger mig bakom träd. Nej, vi ska vänta på det plan. Ja, vidare befordrar till Sara att jag är ju käkad bara. Okej. Okay. Ja, jag åkte ju. Jag tycker vi attackerar utan någons okej, okay, bara ruscha rakt in. Så jävla sånt där. Tillbaka. Signal gick vägen snabbis bara. Nu kommer den. Sjukvård. Race 5 tillbaka. Nej. Så är det en jävel som börjar plåga. Bara din börjar mot in. Nej, fan. Jag står inte. Vart som all det där? Ja, där. Två ja. Stycken. Secondaries, nej det var secondaries, de prickade fordon. Kan man på skär eller? Rätt som. Ja, det vet jag. Så, de har skickat åt däcken nu. Då är det åttonde. Väntar vi på helikoptern på stödet här då? Du räkor på pizza. Åh, jävla borrande i betongen alltså. Okej, tack. Det är skönt ljud. Nej. Sen ska man gärna vara ett armén igen också, för då blir det kobran, då. Eller så här metallhjul också. Det är du ska ställa dig i någon annan. Du sitter i labben va? Och min chatt har ju fuckat upp. Jag går bort och knackar på dörren helt näck med Facebook-skärna. Är det... Vad heter de? Beta? Nej. Beta-gruppen. Vi Alfa. Bravo, så var det. Är det Bravo som skickar in alla som mårtar alla? Ja, det är det. Förstod jag det rätt, det var Mårtar som skulle Kogran komma in och göra ett svep in här då. Yes. Vilken position vi skulle inta sen, sa ni? Vi ska springa västerut längs kustbyn. De har ju ändrat hela det temet nu, så att det är inget kort. Kul för er där med. Kan finen höra oss? Ja. Taget. Nu nej. Måste räkna ut hur du ska vrida på skiten och ställa in på höjdskillnad och... I brought the pool upstairs! Jag höll ställningen här. Vem vet du? Jag kanske kan se dig. Jag har redan clearat stan. Vad är jag som clearat stan? Jag måste flytta på micken så jag inte får mat på den. Ja, jag har en brulle här. Jag glömde mjölken i helvete.
Ger inte er. En två här då bara pang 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 pang. Tillbaka. De är typ klara med alla sina mortars. Vänta. Kommer med bara. De har 78. Men det var ju fler på väg. Det är en koordinater till AGM från Victor Lehmann. Precis. Ja. Oh, det är Axel som är incoming! Här vill jag se. Se till, kolla BM3 nu ifall den sprängs eller inte. Har någon koll på patrullen där nere? Det kommer ingen explosiv. Vad fan då? Här är civila och springer ut fältet rakt ner till vänster. Förklara sig själv. Ett av fan. Status på er. Status på er frågaskap. Nice, Lugan. Sådana börjar skjuta på. Nice. Mm. Vad är det som står på 343 grader bortom stopp? Jag ser inte vad det är. Nu får ni skjuta då. Ja. So you all know, Davelito is sitting on the same mission as I am. Just. Tar du upp till en K-opinion då? Yes, another position. They're sitting somewhere up there. And that's a laser, probably from someone on the. Men vi ska gå runt ett lab. Nu kommer det. Träff. Jo. Det ser faktiskt ut som miss. Ska jag... Nej, det var han gick ut. Nej, alla står upp. Alla står upp. Ingen gick ner. En ligger ner. Han reste sig nu. Ställer han sig upp igen. Ingen gick ner, miss. Han som... Oj. Haha, de bara trillar ner åt honom. De fick något. Han ser ut som fick en lastbil. Efter svar. Inte för att vara bitchy, men vad fan var det till vänster? Så jag kommer jag meddela. Vad sa du? Vad var det där explosionen till vänster? Det var ingenting så där. Så jag kommer jag med dig. Det var Victor Lima. Så jag meddela. Okej. Okay. Jag vet inte vad de sköt på. Men jag ser inte där borta, det är bara dimma så att det... Nu är det skottlossning av Tracer. Där gick den... Är det laven eller? Ja. Jävligt, yeah, tror jag. Tornet gick ner. Hur går det med den här missilen på egentligen? Bra för något. Kommer det komma en missil på BMP-3? Får jag så. Ja, det är uppfattat att vi skjuter ut den första fruskan. Uppfattat att Alfa skjuter ut den och börjar sig ner mot målet. Så kom. Everyone vi måste ta en position för att kunna sluta. Kan ni sluta nu? Vi måste röra på oss. Hitta en position, Jönsson. Följer du med Reifan? Med andra följer med, jag tittar inte i att den kommer efter. Samtidigt Alfa, för känner de Alfa påbörjar sin framryckning. Ettan, håll eld till så vidare. Så fort vi har öppnat eld så får ni öppna eld. Ett av slutet. Vad kommer jag göra så detta 23? Kom. Andreas. Alltså det kommer bli omöjligt alltså, att gå på den här. Nej men träden 300 grader, jag tror det är det enda sättet. Precis här framför oss. 50 meter. Har du uppfattat att hon är i sikte på BM3 också?
Så jag har inte tänkt på det nu. Jag har sett där BMP-3-arna. Den andra står 300 meter längre ner på vägen. Den står cirka 300 meter längre till väst. Taget. Ja, vi behöver nog ta oss till träden. Efter när vi slutar ut den så rör vi oss. Kom. Vi kommer sluta med efterhand. Okej, så fort oss slutt nummer ett går du ta nästa skott. Och så slår vi ut nästa så länge ner på vägen. Han lär säkert köra mot oss. Vi får vara snabb med att ta oss från signal sen. Ska vi vara beredd med AT? Signal! Vad alltså, fan är skott? Där. Nej, vi måste typ ner till träden. 50 meter framåt. Ja. 300 grader. Det är uppfattat. Det var svårt. Vem är det som får inte den lagen? Det är jag. Mm. Jag kunde ha buggat. Kom. Så ja, vi löser vår uppgift. Kom. Nu har jag sikt på det, men det är fortfarande inte helt hyfsat. Gå dig till vänster. Där jag har den. 365. Och den andra var västerut, va? Den andra är västerut, ja. Då är jag redo att sikta dit. 365, det är alltså 400. Den står han här på vägen, så att vi får ta den när vi klarar när vi ser den. Slå ut den om du kan. Jag skottställer 400. Gör det. Sen är det så perfekt att du siktar på hustaket, tror jag. Alltså precis på kanten. Jag siktar på hustak, eller taknocken siktar jag på. Ja. Siktar han här, ja, någon millimeter ner på. Okej, okay, now we're gonna see. Jag är trött, vänta. Let's see if he hits. Ta skottet när du kan, så kommer ni upp till oss annars. Nej, stall. Skott kommer. Kör bakåt. Skott kom. Det kan inte vara 365 meter dit bort. Gick det? Det kan inte 365 meter dit bort.